Ja, då tackar vi Bengtegårds och vi ska då släppa fram Miljöpartiet, Göran Larsson. Varsågoda. Hallå, hallå. Hej på er allihopa. Kära kamrater socialdemokrater, kära kamrater vänsterpartister och mina vänner miljöpartister ur den gröna rörelsen. Detta är en fantastisk dag och för oss gröna en historisk dag. Sverige har gått på grund därför att alliansen har navigerat fel. Hårda ekonomiska stormar far fram över världen. Det är bråttom, men än finns det tid att vända på det av alliansen grundsatta Sverige. Vi vill att Sverige ska dras av grundet och sätta segel för välfärden och framtiden igen. Seglen ska vara röda och gröna och kursen babord. Vi måste förändra politiken inom områden som skattepolitiken, miljö- och klimatpolitiken, välfärdspolitiken. Det rödgröna måste ta över rodret för Sveriges framtid. Mina vänner, vi är samlade här på första maj som är och förblir arbetarrörelsens dag. Men vi är i en tid där gröna värderingar har en naturlig plats även på första maj. För att med kraft och bestämdhet ge tydlighet för vår gemensamma kamp att vinna valet 2010. Detta över en borgerlig regering som fört en bakåtsträvande politik för såväl miljö- och klimatrörelsen som för arbetarrörelsen. Det är också viktigt att förtydliga att vi i det rödgröna samarbetet inte på något sätt vill samverka eller ta stöd av Sverigedemokraterna, som har en politik som strider mot våra grundläggande rödgröna värderingar om ett öppet och fritt, humant Sverige där alla oavsett bakgrund har sin plats i detta multikulturella samhälle. Vi har inte hört något uttalande som detta från alliansen. Vi ska vinna valet. Det finns inget annat alternativ. Men då måste alla göra sitt yttersta fram till valdagen för att detta ska ske. Vi får inte tro att vi klarar det utan kamp. Vi har vårt miljö- och klimatbudskap som ska sätta miljöpolitiken i framkant igen och Sverige ska åter vara en förebild för andra i världen. Vi har vårt välfärdsbudskap med skola, vård och omsorg som ska vara ledande i världen. Vi har en politik för arbete och utbildning där alla ska ges en möjlighet. Inte för de 2/3 som dagens borgerliga stödjer som skapar orättvisa och ojämlikhet. Detta riskerar att föra oss mot hur Bush styrde USA. Denna orättvisans utveckling säger vi rödgröna med bestämdhet nej till. Mina vänner, kombinationen av en grön och röd politisk plattform som ska styra landet på rätt riktning igen är ett budskap vi måste vara tydliga med. Nu måste vi få ner alliansens trasiga segel för landets bästa för att kunna hissa våra rödgröna.
Det är dags att visa medborgarna att vi menar allvar. Att vi tillsammans ska vinna slaget om riksdagen 2010. Det är bra, Göran. Kör på. Politik är att vilja. Mer än någonsin behövs drömmar, visioner och brinnande hjärtan i politiken. Mer än någonsin måste vi bryta upp från ett gammalt och förlegat tänkande. Mer än någonsin har vi möjlighet att bygga det goda samhället där tid inte är bristvara, där tillväxt handlar om kvalitet och kultur, där vi vågar möta vår nästas ögon därför att vi handlat med respekt för henne oavsett var hon finns i världen. Kan vi röda partier, gröna miljöpartiet, visa upp våra visioner, så kommer våra medborgare att ge oss sin röst i valet till riksdagen 2010. Ni tittar, ser, byt politik, byt regering. Yes. Och sist vill jag, nu kommer vi till EU-parlamentsvalet. Ni känner till det, 7 juni. Jag vill uppmana er alla, som Kenneth Lundell gjorde, gå till valurna. Ge möjlighet, säg till andra att också göra det. Vi behöver en grönröd majoritet i EU-parlamentet, inte en gråsvart massa där. Så gå till valet. Den har stor betydelse. Till sist vill jag ändå passa på att tacka er. Det har varit hedrande här att stå och prata på denna arbetarrörelsens dag som grön politiker för ett grönrött samarbete i tiden. Tack! Tack ska du ha, Göran. Tack! En riktigt stor applåd till Göran. Det var hans debutval på arbetarrörelsens dag, 1 maj.